Sí, Gutrey, trate hoy. Al ser refer con un f y el at f of x. Escribe ver f of x. El que me. To x. A darme. To dividerme x. Para enclar visar vi to x of igual et ser de yantligan. Sen vi to multiplicar me x of igual negativ et yantligan. O do regnar vi f prim x. Sar vi to multiplicar me x of igual et sobre me et. A darme. 2 multiplicerar med negativ 1. Varför har jag inte skrivit 1 här? 1 här. 2 multiplicerar med 1 egentligen. X upphöjt till 1 supplerar med 1. Därför enligt den här definitionen så A ska gå ner. Det är okej också att skriva på det här sättet. Varför gör det jag inte? Därför att 1 har ingen betydelse just nu. Däremot negativ 1 har betydelse. Den här negativ 1 här. Mm. X multiplicerar med x och upphöjt till negativ 1 supplerar med 1. Så har vi bara 2 där nu då. Därför den här blir 0 så hela blir 1. Så 2 gånger 1 är 2. Att subtraher med 2. X och upphöjt till negativ 2. Det här är f prim x som skulle lika med 0. Så har vi enligt där. Vi skulle räkna f prim x är lika med 0. 2x upphöjt till negativ 2 är lika med 0. Så om vi adderar båda led med positiv 2x upphöjt till negativ 2. Vi adderar det båda led med samma. Så har vi 2 är lika med 2x upphöjt till negativ 2. Och då dividerar båda led med 2. Så får vi 1 är lika med x upphöjt till negativ 2. Just nu har vi negativ exponent. Vi ska göra den så att det blir positiv. Så har vi 1 är lika med 1 dividerar med x upphöjt till 2. Så om vi multiplicerar båda led med x upphöjt till 2. Båda led. Så får vi x upphöjt till 2 är lika med 1. Den här blir 1 då. Där vi roten ur till båda. Så har vi x är lika med. De tar varandra. Så positiv och negativ.